Nu ska vi prata sjuka sommarjobb. Och apropå bakning, Jakob, så berättade ju du att du är ju bakmästare. Jag är tidigare professionell bakkung, är väl att ta i, men jag jobbade på American Cookies i Gallerian. Ni som inte har varit i Gallerian i Stockholm, det är den klassiska Gallerian på Hamngatan. Och där inne har de ju små glasmontrar med olika butiker. Och en av dem är en amerikansk bak, eller liksom muffins, kakor, brownies butik som man bakar i den där lilla. Men hade inte ni så här färdiga mixar och smetar som ni bara så här kletade ut? Jo, i... man drog så här kulor och la puff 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 och så in i en varmluftsugn. Tjoff. Så bakkung är kanske lite. Ja, men jag gräddade, gräddkung. Ja, gräddkung. Väldigt roligt. Och sen var tricket som våran chef gav oss, det var att när man öppnade upp den här ugnen när det var klart, ja, då skulle man dra på den där jävla fläkten. Så du drog ut i lokalen. Så hela Gallerian liksom bara luktade nybakad. Jag tänkte just säga det, för det är ju en sån vinnare när man går förbi. Alltså det är så svårt att gå förbi med näsan i vädret utan att bli så sugen på att köpa någon av de där bakverken. Ja, nej, men det var tricket. Jag, ja, jag fattar. För mig är det ganska enkelt, men det... Jag har ju inget luktsinne, så att, ja. Du kan gå bara. Ja, det är inget problem. Men var det ett sommarjobb du hade? Nej, det kan man ju inte säga på ett år. Det blir... Nej, det var första jobbet efter gymnasiet. Mitt värsta sommarjobb var att jag jobbade på Jörvelnsverket. Mm. Ligger i Järfälla. Det är ett vattenverk. Vad gjorde du där då? En hel sommar. Trampa vatten. Trampa vatten en hel sommar. Nej, det var så tråkigt. Det var sån här kanonsommar. Klarblå himmel hela sommaren. Men då var jag inne och då har de två stora bassänger. Så den ena är tom. Och så fylls den andra. Man liksom växelkör. Så när den ena är tom, då ska den spolas rent på botten. Mm-hmm. Oh. Gigantisk bassäng. Och det gjorde du. Så där gick jag. Oj, med stora gummistövlar och bara... Så att ditt dricksvatten ska vara fräscht. Wow. Ja. Du är en hjälte, Jakob. Och sen så för den full, då var nästa tom. Så det var så aldrig ledigt, utan det var alltid någon jävel som skulle spolas rent. Kände du det bra? Nej, katastrofsummer. Ja. Isabella, ditt tokigaste sommarjobb eller sämsta, värsta? Akademibokhandeln. Jag fick sätta alla böcker i bokstavsordning. Alla böcker i bokstavsordning? Ja. En hel sommar? Ja. Så ifall det kom in folk som hade så här, lagt böcker på andra ställen, så skulle jag liksom få in dem på rätt plats. Ja. Det var inte så lätt. Det var väl bara gå i bokstavsordning? Nej, men det är ju inte bara A, utan det är ju vad är efter det. Så ifall det är A, B... Ja, just det. A. Det är väldigt många olika kombinationer där. Ja, exakt. Det här är Vakna med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.